för en välgjord, välspelad och viktig film med rakt och rent bildspråk. Vinnaren är Ingen kommer att märka om jag dör. Och juryns motivering här var ju ett rakt och rent bildspråk. Hur får man till det? Ja, det är ju, våra skådespelare sitter ju på en pall i en studio. Så det är filmat rakt framifrån med vissa detaljbilder då på händer, på fötter, på, utan våra skådespelare talar rakt in i kameran hela tiden. Det känns ju fantastiskt. Det är den här känslan av att man är så nervös. Man sitter där och tänker, men det är nog inte jag, men tänk om det är det. Och så, ja, och så, jag vet inte, benen viker sig lite under den, och sen när man får frågor på scen har man ingen aning om vad tusan man faktiskt har pratat om.